Vi är Spelskaparna. Välkommen till Spelskaparna, podcasten om personerna bakom spelen. Det här är ett väldigt speciellt avsnitt av Spelskaparna. Det är nog det som jag har jobbat med under längst tid, får man väl säga. Och snart kommer ni förstå varför. Förra året så läste jag boken The Making of Prince of Persia. Och jag tyckte den var väldigt fantastisk, för den handlade om hur det gick till när spelet Prince of Persia skapades. Men till skillnad från hur det brukar vara, att man får höra någon som redan har lyckats berätta i efterhand om hur det gick till, så bygger hela den boken på utdrag från Jordan som har gjort Prince of Persias dagbok. Och Det skapade en väldigt eh, ren och eh, ofiltrerad eh, känsla som jag tyckte var intressant. Så jag pratade med Filip Johansson som är en utvecklare från KIL och frågade honom om han kunde tänka sig att vi höll kontakten över en längre tid och vi kunde följa hans utvecklingsprocess av spelet Hellpunk Horror som han håller på att jobba med. Och Det gick han med på. Och Det är det ni ska få höra nu. Och det är ganska mycket material, så därför så har jag valt att dela upp det på två avsnitt. Och här kommer då alltså avsnitt ett. Men med det här spelet så, typ det första jag gjorde, när jag hade kommit på namnet och lite grejer till det, så slängde jag upp på Twitter och liksom sa att jag började jobba på det här spelet. Och samtidigt så började ju du intervjua mig också. Och då kände jag att liksom, nu är det på riktigt, det här med spelet måste jag göra färdigt liksom. Så det här spelet har ju följt med mig hela tiden, liksom, dygnet runt i princip. Sen i november förra året. Idag är det den 20 november 2018. Och skulle du kunna beskriva, vem är du? Ja, jag heter Filip Johansson. Jag, är en, jag läser till dataingenjör och ja, jag gör spel på fritiden som en hobby. Jag bor i Kil. Det ligger ett par mil från Karlstad. Så jag bor fortfarande kvar hemma. Och ja, jag har bott här hela mitt liv. Det finns egentligen inte så mycket om spel här, men jag kom in på det ändå. Jag har alltid tyckt om äldre spel. Jag har spelat många fler spel från typ 90 och tidigt 2000-tal. Även nu för tiden. Till exempel kan man säga att mitt typ, favoritspel har ganska länge varit Doom från ja, originalet från 93. Då. Och Ja, jag spelar det fortfarande väldigt ofta. Så spelmässigt Har jag tagit mycket från dem. Nej, på den tiden när spel var lite enklare, då, mer gameplay-drivet. Nu för tiden kanske man, man ska starta ett spel, kanske ta tar liksom fem minuter innan du kommer in. och så är en massa menyer och krånger och sånt där. Och jag föredrar att bara kanske kunna köra igång dum köra en kvart i ett par banor. Och sen är det lugnt, liksom. sen kan man göra något annat. Jag är född 1999, så jag är 19 år just nu. Det kanske låter lite sjukt, men jag började ganska tidigt att komma in på de här Id-software-spelen. Jag kommer ihåg att eh, först min pappa och sen min bror började spela Return to Castle Wolfenstein och när jag var gammal nog började jag också. Och därför har liksom Wolfenstein och sen Doom alltid liksom varit av intresse. Och sen när jag började spela gamla Doom, då började jag hitta många andra gamla spel och så har det växt sen dess. Och det har jag också gett att jag har fått en kanske icke-nostalgisk bild av många av de här gamla spelen. Och kanske kan se dem mer objektivt för vad som gjorde det bra och vad som var mindre bra. Uh, ja, men jag, jag vet ju att du jobbar med ett nytt projekt nu. Skulle du kunna berätta om när den idén föddes till det projektet? Idén utgår egentligen från konceptet eh, zombies på IKEA. Som jag kom på en kväll med några kompisar. Jag kände direkt att det var en kul idé. Liksom. Det finns ju fullt med prylar och intressanta miljöer och så där. Och... Ja, jag började direkt göra ett spel på det. Jag tänkte att det skulle jobba på det i typ en månad eller något. Bara göra en liten rolig grej som jag snabbt kunde lägga upp på nätet. Men eh, sen började fantasin sätta igång. Och jag <laughs> hittade på en massa nya varianter av det här. Eh, den här idén och till slut så har det ju sprungit iväg totalt. Så nu har jag spelet gått väldigt långt ifrån det här zombies på Ikea. Nu är det liksom... Nu är det mer demoner på ett slumpat köpcenter som är fast i en parallell dimension. Det är, det, det är nog den bästa förklaringen av det nu. Delvis av kreativa skäl och delvis av juridiska skäl så har jag bestämt att har det på en namnlös, ett namnlöst möbel och diverse varuhus. <laughs> <laughs> så, okay, jag förstår. <laughs> ja, så jag tänkte att jag kan eh, även ha lite mer kreativ frihet då. De kanske inte säljer motorsågar på Ikea, men det kanske de gör här till exempel. Men, men eh, kan du berätta lite mer om själva gameplay då? Alltså vad jag som spelare, vad, vad möts jag av? Ja, precis. Spelet är egentligen en, en så kallad roguelite alltså typ dör man så är man död. Då får man köra om från början och banorna är slumpade. Men det som gör det här lite unikt, det är att det finns ett säkert rum i den här världen och det här rummet finns alltid kvar. Det slumpas inte och det försvinner inte när du dör och så, utan det här är liksom ett säkert rum där du kan lägga saker och ha kvar dem och veta att nästa gång du kör så finns det kvar här liksom. Så när jag själv spelar sådana här spel känner jag att det känns lite tråkigt när man dör och allt man har gjort där borta liksom. Utan man måste ha någonting som stannar kvar liksom. Att man kanske levlar upp eller att man kan låsa upp saker och sådär. För att det ska kännas kul att fortsätta spela. Själva gameplayet när man, aha, när man springer runt och gör det i spelet, det är väl egentligen någon sorts blandning mellan survival horror och klassisk fps. Så det är ju den här typiska survival horror grejen att typ man har lite ammo och man får mest slåss med olika närstridsvapen som man hittar och ibland är det ofta bättre att kanske springa ifrån fienden än att gå fram och slåss mot dem. Sam men samtidigt så är det väl inte bara såna här vanliga tråkiga fiender som det är i många skräckspel nu för tiden, typ en odödlig sak som jagar dig, utan Finerna och så har jag tagit med inspiration från de här gamla FPS-spelen, typ Doom och Blood och de här. För att, eh, ja, inte ha det så tråkigt att det inte bara är en sorts fin man springer liksom, utan det är lite mer taktiskt. Någon eh, tror jag kommer att kunna bli osynlig och sådana saker. Så man får hela tiden liksom eh, tänka strategiskt när man undviker eller slåss mot dem. Vilket jag tror gör det mer intressant. Det gäller att lära känna varje sorts fiende då så man vet hur man ska agera mot den liksom? Ja, precis. Var, var, var är du exakt just nu, idag till exempel? Vad jobbar du med nu? Just nu så jobbar jag lite med AI och sånt, men man skulle kunna säga att jag har de mesta grunderna färdiga just nu. Jag har gjort liksom så att man har en spelare, det går att röra spelaren. Jag har gjort eh, ganska avancerade rörelsesystem som automatiskt klättra upp på föremål. Du kan klättra upp för kanter, våldtampa, slå volter och allt möjligt. Och eh, det finns även vapensystem. Du kan plocka upp olika vapen. Både närstridsvapen och skjutvapen och du kan slåss mot fiender. Och, ja, man skulle kunna säga att jag programmerat grunderna liksom så man får spelet att funka så man får en känsla för hur det är. Och framför mig har jag väl mest innehåll som jag ska lägga in i spelet. Jag kan säga att jag har utgått från saker som jag har programmerat tidigare för att kunna skapa de här systemen. Mycket av dem har jag tagit rakt av från ett projekt som jag började med förra året. För förra året så gick jag sista året på gymnasiet. Och som ett sånt här gymnasieprojekt man ska göra då så tänkte jag att jag gör ett spel. För Jag gick teknisk linje. Och det här spelet jobbade jag på under hela sista gymnasieåret. och det gick riktigt bra. Jag fick till och med ett sånt där stipendium för det. Så här i efterhand kände jag att spelet känns inte riktigt som jag vill ha det och ja, det började bli en massa buggar och så i det. Så jag, jag slutade arbeta på det. Men så fort jag började på det här projektet kände jag att det fanns en massa bra system som jag redan hade kodat. Som passade bättre in i det här spelet. Så jag förde helt enkelt över en massa kod och modeller och så i det här. Som jag sen har ja, tweakat lite för att passa det nya spelet. Då. Och innehållet det betyder, för du gör inte bara programmeringen utan du gör även modeller och, och allting egentligen då? Ja, det skulle man kunna säga. Motorn är ju färdig, det använder jag, Unreal Engine 4. Men annars gör jag i princip allt förutom musiken. Där har jag anställt två kompisar. Idag har jag mest jobbat på AI. Alltså att eh, få så att fienderna ja, tänker någorlunda rationellt och följer vissa order och så. Och eh, ja, än så länge har jag bara implementerat en vanlig eh, zombie-typ av spelet. Alltså en som går runt och jagar dig om den får syn på dig och slår lite på dig om du kommer för nära. Men eh, jag har programmerat ett, in ett interface och lite olika system som kommer förenkla resten av AI-sen jag kommer att lägga till. Jag har till exempel gjort så här färdiga kommandon för att liksom attackera, för att höra ljud, för att kommunicera med varandra och så. Så om till exempel en fiende får syn på dig så kanske en vrålar till så att några närliggande monster också hör och tillsammans börjar de jaga dig och så. Ja, det mesta jag programmerar är bara idéer jag fått själv. Jag har egentligen inte, vad ska man säga, utbildat mig så mycket i speldesign och sånt. Jag har inte kollat på någon massa tutorials på internet och så, utan jag känner att saker och ting blir intressantare om man försöker lösa det själv. Och det är klart man kan bli lite lätt inspirerad av andra, liksom försöka ha ett liknande spår, men jag försöker ändå lösa problem på ett lite annorlunda sätt bara för att göra spelen lite intressantare. Och det är ungefär det tankesätt jag har på de flesta spelen jag gör. Jag försöker inte helt enkelt göra ett spel som är som något annat spel som redan finns. Utan jag försöker göra en unik idé eller en unik twist på något som gör att det känns faktiskt värt att göra spelet. Och Den största utmaningen jag tänkte att jag hade framför mig för några dagar sedan var ju att implementera multiplayer. Att kunna göra så att man kan spela online och så men ja, det tog ett par dagar och så var det i princip fixat. Så just nu är det stora, det stora hindret framför att det helt enkelt göra en, en nivågenerator som slumpar ut en banaten som känns någorlunda unik men ändå är kul att spela på. Och för, förresten en grej också innan vi går vidare. Hur, hur, för, du, för du pluggar nu samtidigt. Hur tycker du? Du har ju en del försprång kan jag tänka mig som har hållit på så mycket med spelutveckling då. Hur tycker du det känns med kurserna och så i, i skolan? Jag måste ju säga att programmeringskurserna känns ju väldigt mycket lättare efter att man har hållit på med programmering så pass mycket innan. Så det är egentligen mycket på de stunderna det är då de andra pluggar på programmering och så som jag har lagt på att jobba på spel istället under den här hösten och ja det är så jag tänkt fortsätta. för Det tar ju ganska mycket tid att plugga hela tiden liksom, så Det gäller liksom att finna de här luckorna i programmet som man kan slänga in spelutveckling istället. just det um... Och eh, tanken är ju här att vi ska återkomma lite grann och höra hur det går med det här eh, spelet. Tror du, alltså, kommer du ha gjort grejer redan eh, till nästa vecka? Det skulle jag tro. Jag har ganska mycket på gång just nu så. Eh, idag är det tisdagen den 27 november. Alltså jag har jag jobbat på spel i ja, drygt en månad en och en halv månad ungefär. Sen sist har jag egentligen fokuserat på helt enkelt AI och nya fiender till spelet. Så till att börja med har jag, jag har utvecklat en ny fiende-modell som jag håller på att programmerar AI till nu. Och så färdigställde jag en som jag hade börjat på innan. Jo, den första som jag egentligen är färdig med nu, det är en Ganska annorlunda fiende kan man säga. Den är lite inspirerad av olika sån här creepy pastas och sånt på nätet. Och Man skulle kunna säga att det är som en människa, en humanoid med extremt långa armar och ben som går runt på alla fyra. Och så spyr den brinnande dödskallar på en. Så, <laughs> ja. Ganska extrem, men väldigt cool i ett spelperspektiv tycker jag. för jag har liksom programmerat som en dynamisk animation till den här. Så När den går runt så spelar den inte upp en animation som normala karaktärer i spel brukar göra. Utan den här eh, eh, testar liksom, eh, marken under sig. Vart, eh, vart det finns olika objekt och så. Och Sen så anpassar den fötterna och ställer dem på olika ställen som passar till terrängen. Då. Så Eftersom den är en så pass stor grej med så pass långa ben så skulle se väldigt fult ut om den bara gick på samma ställe hela tiden. Så därför så följer de liksom ja, allt som ligger i spelet. Så är den stor ställe, en stol på ett och kanske ställer sig på stolen istället för att bara åka med foten det igenom. Kul! Och vad, där du står idag, vad, hur mycket av den här funktionaliteten är på plats? Det jag har gjort är egentligen programmerat så att spelaren finns, så att man kan röra sig och klättra och det finns lite roliga parkour-moves och sånt. Jag har programmerat eh, de flesta systemen som behövs, typ eh, multiplayer-system, objekt som ska kunna genereras och synkas online, eh, vapen som du kan plocka upp och så att händerna lägger sig rätt på vapnet, eh, systemet där du kan slåss med olika animationer och sånt, eh, AI, sådana system. Det är lite tråkiga bakomliggande, kan man kunna säga. Så jag har tänkt nu de första månaderna nu bara få så mycket av det gjort som möjligt. Det är svårare om man säger så. Så att nästa termin i skolan så kommer jag ha ganska mycket mer än vad jag har just nu. Så jag planerar att mest ha sådana innehåll att göra då. Liksom bara mata ut 3D-modeller och sånt där. Så man inte behöver tänka så mycket när man gör. Ja, hur planerar du jobbet nu då? Liksom? Om man säger så här, ja, det är inte så mycket tid kvar på det här året innan jul. Liksom. Vad, vad tänker du att du ska, hur lägger du upp arbetet? Liksom? Jo, min plan för spelet är generellt ganska flytande just nu. Det, för min del har den i alla fall varit det tills jag börjar närma mig release i alla projekt jag håller på med. Och ja, tanken just nu är egentligen att fram till januari ungefär få någon sorts spelbarhet i det. Alltså att tills dess kommer jag ha eh, både gjort klart de AI som jag håller på med nu och har börjat gjort ett fungerande nivågenereringssystem. Så egentligen så fort jag är klar med de här AI som jag håller på med nu så kommer jag direkt börja jobba på ja, slumpade banor helt enkelt. Ja, just det. Har du någon idé nu kring hur du ska göra det eller tänker du att du tar det problemet sen? Jag har en ganska bra plan på hur jag ska göra det, för hela förra året egentligen så lekte jag bara runt med olika så här slumpade system. och så. Så Jag gjorde slumpade fiender, slumpade terränger, slumpade byggnader och sånt där bara för att leka runt med det och testa liksom hur det funkar. Så jag vet ungefär hur jag tänkte göra. Det svåra blir ju bara att balansera det så att det, blir, så att det känns rätt. Så att det är en bra balans mellan, ja, man skulle kunna kalla det dirigerade element och slumpade element. Så att banorna ska inte kännas likadana, och de ska inte heller kännas ogenomtänkta, utan de måste vara en bra balans där. Ja, just det. Har du an alltså när, när du har lekt med det här, och har du använt dig av några särskilda tekniker eller så då? Ja, det kan man väl säga att jag gjort. Jag började med egentligen med att spela många sådana spel, känt hur den känns, vad som är bra eller dåligt. Sen har jag kollat på olika såna här, såna här föreläsningar på typ GDC och sånt som folk har hållit, där de går igenom hur de har tänkt när de har gjort sådana system. Och sen har jag bara experimenterat. Men det jag tycker om mest just nu är egentligen någorlunda strukturerade system som typ till exempel Spelunky och Eldritch är två bra exempel på spel som har gjort slumpade banor någorlunda bra. Som ser okej okay ut, men ändå är ganska olika varje gång. Det, det bygger mycket på det här att man har liksom chunks som är designade. Och sen så gör man just hur de... När de dyker upp och i och vilken ordning de gör det. Det är det som är slumpat, eller hur? Ja, precis. Det skulle man kunna säga. Men för att göra det intressant måste det finnas element inom de här chansen som också kan ändras. Så till exempel i de här två spelen, Spelunky och Eldritch. båda två är ju egentligen uppbyggda av typ fyrkanter eller voxlarna. Och de kan de ju enkelt manipulera så att det är med lite brus om man säger så, så att det ser lite olika ut varje gång. I mitt fall blir det lite svårare, för jag är lite liksom högre nivå på grafiken kan man säga, så det ser mer ut som ett vanligt 3D-spel om man säger så. Så därför får jag liksom ja, rita upp moduler, chunks, liksom fyrkanter som känns någorlunda bra, men samtidigt markera ut ytor där datorn kommer få bestämma hur det blir. Och till exempel vart öppningar i väggar och så som kan bli så att det inte känns likadant. Och sen är det något annat som du har tänkt på, alltså som, som har hänt, som, är, som du tycker är intressant? Ja, en lite rolig grej som hände direkt när jag, efter att vi hade pratat förra gången. Det var att ja, jag kände mig så taggad på det här att jag jobbade lite på spelet direkt efteråt. Och den här finen som man pratar om, den här saken med långa armar och ben. Den testade jag för första gången att lägga in lite rörelse på så att den skulle börja gå efter spelaren. Och efter jag hade programmerat in det där utan att testa det så läckte jag mig lite annat och efter en stund hade jag glömt bort att jag la in rörelse på den där. Och sen när jag gick in i spelet för att testa en annan sak då märkte jag först inte att den rörde på sig och till slut så såg jag att den började gå, springa mot mig och alltså jag, jag blev så rädd att jag skrek <laughs> rätt ut. <laughs> och jag, jag antar att det är en ganska bra grej. när jag är ja, Då tror jag verkligen du är på rätt väg. Det är, det är, det är kul att du kan ja. skrämma dig själv. Alltså. Ja, det har väl lyckats Absolut. sånt här Ja, men jättekul. Det ska bli spännande att höra vad som händer framåt. Ja, det är den 11 december. Ja, nu var det ju två veckor sedan vi pratade sist, så det har ju hänt en hel del. Det första jag gjorde var att ja, göra en ny fiende till spelet. Det är som en figur som, ja, det är egentligen bara två ben, en ryggrad och en dödskalle. Och den där liksom går runt och kan plocka upp olika föremål som finns i världen, typ lådor och krukor och grejer och sen kastar de dem mot dig. Så det är liksom den primära Den använder omgivningen mot dig. Och det var lite av en utmaning att programmera och funka bra, även online och så, men ja, den fungerar och är färdig nu. Så Det var det jag jobbade med den första av de här två veckorna kan man säga. Vad var det som var, var det någonting du fastnade på så sådär, var det något som var klurigt? Ja, det som var lite klurigt var ju först att den ska leta upp bra passande fysikobjekt i miljön och sen ska den liksom plocka upp dem, sikta och sen kasta dem mot dig. Och sen att försöka synka det där online med fysikobjekt och det, det kan vara lite klurigt. <laughs> Jag har kommit till en lösning som funkar någorlunda bra dock så... ja, det får duga. Ja. Det var första veckan då? Yes. Sen har jag faktiskt tänkt lite på lite nya idéer och så till spelet. Jag har till exempel bestämt mig att göra en liten Silent Hill-aktig, dimensionsskift. Så att man går från den vanliga platsen man är på till en mer, vad ska man säga, helvetesdimension eller vad man ska säga. Ja. Så att man är på samma ställe fast ändå annorlunda. Det liksom har öppnats nya, nya gångar och stängts gamla och sådär. Och när du kommer till det här stället, då ska det vara liksom många fiender och lite vapen, så man ska bara liksom springa. Så att det ändrar gameplayet lite då. Och hur, hur menar du att man går mellan de här dimensionerna då? Jo, eh, spelet kommer ha vissa objekt som man ska leta upp för att utföra en speciell ritual för att komma tillbaks till vanliga världen. Och när man plockar upp de här objekten då triggar det som någon sorts dimensionsskifte så att det blir lite Indiana Jones-fil där liksom, när man plockar upp skatten då helt plötsligt <laughs> bryter helvetet lös, i talat, och man får rusa därifrån. Har du någon sån här eh, särskilt tillfälle när du kommer på de här eh, idéerna? Det behöver ju inte vara medan man sitter med det, menar jag. liksom. Nej, precis. Det är oftast då man inte kommer med några idéer, utan <laughs> <laughs> Alltså ibland kommer det när man gör så monotona saker som att typ borsta tänderna och duscha och såna grejer. Och, eh, jag får förvånansvärt många idéer när jag sitter och tittar på föreläsningar i skolan. <laughs> okay, <laughs> det väl säger en del om hur intressanta de är. Men, ja, <laughs> ah, ja, vad kul. Och det stora som jag har börjat med nu är ju en eh, sån här nivågenerator. Alltså så fort man startar spelet Ja, just nu är det på en klick med en knapp, men när man kommer in i världen ska ni se olika ut varje gång och det måste ju ändå vara kul nivåer liksom. Det ska ju kännas som att eh, det är en bana som. Ja, det ska kännas som en vanlig bana i spel, liksom. Det ska vara kul att utforska. Det ska vara någorlunda svårt. Det får inte vara liksom en ren labyrint, men det får ju heller inte vara bara en rak sträcka. nej så... så du är mycket spela nu då? Alltså att det, det koden du har skrivit för att generera banor, att du måste känna att de eh, känns roliga att spela då? Ja precis, jag får liksom generera massa banor. Så för tillfället så, banorna som genereras är jättetråkiga. Det finns liksom <laughs> ingen inredning, det är bara så här tomma fyrkantiga rum liksom. Men eh, jag har gjort en liten cool visualiserare som eh, ritar upp banan som en sån här nät av noder och linjer så här, som ser lite coolt ut. och De visualiseringarna har jag tittat på och bara genererat massa nya banor hela tiden och tittat så att alla ser ja, kul ut. Okej, okay, så det är, du får någon typ av karta över banorna då eller? Ja, precis. Jag vet inte om jag kommer använda de här kartorna i själva spelet, men det är ju en väldigt praktisk sak att använda när jag bygger generatorn för att liksom se att den är balans i banorna fast de ändå är någorlunda olika. Vad är det du tittar efter då? Det är en bra fråga, men jag vill ju att banorna ska vara någorlunda ja, kluriga att röra sig runt. Liksom. Det ska vara lite lite labyrintfil på det. Men samtidigt vill jag ändå ha loopar och sånt så att det, man kan komma till samma ställe på flera sätt och det kan finnas större öppna rum så att det ger en lite kontrast och variation i gameplayet. Och ja, det är väl sånt jag letar efter egentligen. Men du, du, du ändrar i koden och så genererar du en sån här visualisering, en karta och sen så utifrån förändringarna du gjort i parametrar så så gör du en bedömning där liksom. Ja, men det här ser schysstare ut. Ja, precis. Ja, intressant. Är du, är det, är det mer jobb du ska göra på just den generatorn just nu? Det är väldigt lite jobb faktiskt och det är är att jag började med den här generatorn i lördags och jag var i princip klar på söndagen. Så jag hade så här planerat typ en månad eller något att jobba på det. Så, <laughs> ja, ja, lite det. dålig planering men det är kul när det går fortare. Ja, planering på det hållet är ju en lyx får jag säga. Det brukar inte vara så. <laughs> Nej, det är sällan det blir så. <laughs> ja, vad kul. Uh, Okej, okay, så vad, är, vad har du för utmaningar nu framåt då, det närmsta? Ja, eh, nu är jag inte under planera så mycket när den här funkar så pass bra, men eh, det jobbet framöver nu får ju börja bli att skapa lite så här eh, moduler, liksom rumsektioner och eh, lite mer innehåll helt enkelt, möbler och ljus och såna ljuskällor och såna saker. Så att man börjar få en bild på hur spelet kan se ut. Det är väldigt svårt att göra typ alla fiender det första man gör i spel och sen gör man alla vapen och sen gör man alla banor typ. Då, då kanske man inser efteråt att oj, de här fienderna och de här vapnen passar inte alls in så nu får jag ta bort dem istället. Så jag föredrar att ha en någorlunda fungerande version innan man börjar göra mycket innehåll. Ja, just det. Det är som man kallar för en uh, Vertical Slice. Ja, precis. Ja, ah, ja, så då är det. det är målet är att komma fram till ett läge där du har liksom. Ja, få fiender och få vapen, men men allt alla aspekter finns ändå klart liksom. Exakt. För jag vill också ha ett att själva gameplayet i spelet ska vara ganska varierat. Man vill inte bara slåss mot fiender man vill inte bara springa från fiender och sånt, utan eh, jag vill till exempel eh, skapa en massa fällor och sånt så att själva liksom Själva det här köpcentret som spelet utspelar sig ska liksom vara... Det ska vara ett monster i sig om man säger så. Det ska finnas faror överallt som gör att det är lika läskigt som monterna. Ja, just det. Så det får bli en del plattforming och sånt där också. Då, som jag tror ah, vara kul. Lite Indiana Jones-känsla där också då? Ja, precis. <laughs> så det är ju en del inspiration från det här Spelunky som man kanske har pratat om tidigare. Ja, just det. Precis. Fast det är en 3D-version då på något sätt. Ja, precis. Fast alltså jag vill ändå göra det till ett eget spel. Liksom, så. Ah, jag tycker inte de övriga grejerna låter så likt. <laughs> Nej, precis. <laughs> det är lite, lite annorlunda. Ja. <laughs> kan du redogöra för eh, hur du har inspirerats av hur utvecklarna av Doom jobbade? Jo, alltså. Det, jag har ett, flera inspirationer från Doom egentligen och ett av dem är ju helt enkelt att det ska kännas på något sätt rättvist och som att det är skicklighetsbaserat med spelets combat om man säger så. så att Fienderna ska inte vara sådana vanliga fiender som typ i många skjutspel nu för tiden. Så fort de tittar på dig så träffar de direkt med någon pistolkula eller något. så Det handlar liksom om att gömma sig och det är inte så roligt. och Så därför vill jag ha fiender som kanske antingen skjuter projektiler som till exempel det här monstret som kastar saker på dig eller vill ha ett, någon sorts monster som... Ja, om, om det är ett monster som slår dig, till exempel, vill jag att det ska telegrafera vad det ska göra, att det liksom förklarar för dig innan det attackerar, så att du får en chans att undvika det. Just det. Och den andra inspirationen från Doom är ju lite av level hur banorna är gjorda. Så nu, nu är det en del skillnad på ett, en forskningsanläggning på Mars och ett köpcenter. <laughs> Men jag vill ha ändå liksom de här grundpelarna som de utgick efter för att göra kulbanor banor. Så till exempel vill jag att... Eh, jag har kört en del av de här tidiga dombanorna om och om igen för att verkligen hitta alla hemliga rum och så. Och det är en speciell känsla som få nya spel har. För liksom banorna, är, även om de är ganska små, så, så är de inte särskilt linjära. Utan du kan hitta liksom flera vägar till samma ställe och eh, det finns alltid massa hemligheter gömda. och det finns liksom förgrenande banor där du kan, du kan till exempel gå till ett håll där det bara finns lite hemligheter och lite roliga saker och kanske något nytt vapen och så som kanske inte behöver leda till slutet av banan utan det kan. Det kan liksom helt enkelt finnas med utforskning. Som gör världen intressantare om man tycker om att utforska. Ja, just det. Lite som Super Mario kör ju lite på samma Ja, precis. De har ju också väldigt intressanta level designs. Och det gör ju att spelen liksom fortfarande håller. Att de, även om man har kört dem hundra gånger kan det vara kul att köra om igen bara för att man kanske kör banan på ett annat sätt den här gången. Liksom. Ja, just det. Ja, men verkligen. Och kombinerar man det här med faktumet att spelet är slumpgenererat så... Ja, jag hoppas att det blir en hel del värde på det. Just det. Ja men superspännande. Det ska bli kul att se vart det tar vägen. Ja. Idag är det den 22 december 2018. Spelet har liksom fått lite förändrat fokus nu. För tidigare så hade jag tänkt bara att det ska vara ett skräckspel liksom. Men jag tänkte nu att spelet får bli lite mer åt vad ska man säga? skräckkomedi-hållet nästan. Typ som vad heter de? Evil Dead-filmerna. <laughs> för eh, <laughs> Det är fortfarande skräck liksom, det är ju skräckspel jag tänkte göra. Men eh, det är för roligt att leka runt med olika fysiksystem och sånt för att inte ta den chansen och lägga in lite liksom ja, lite kaotisk, ja, kaotiskt våld helt enkelt i spelet. Liksom sparka en låda som välter en hylla som landar på två fiender och så där. Det bara blir dominoeffekter hela tiden. Det, det blir mycket mer roligt och slumpartat gameplay som passar till den sortens spel jag gör. Ja, verkligen. Men du sa att du hade börjat göra en, en modell för huvudkaraktären. Det är ju ändå en väldigt liksom viktig, viktig del. Hur, hur gick du tillväga där? då? Jag utgick egentligen från lite olika spelkaraktärer som jag, och filmkaraktärer som jag kände är lite intressanta, typ. Så de största inspirationerna är väl egentligen eh, huvudkaraktären från Evil Dead-filmerna, eh, självaste Ash, och en karaktär från Resident Evil-spelen som heter Claire Redfield. Och så har jag väl kombinerat deras idéer lite och gjort en egen karaktär, typ. Och sen, liksom på vilken nivå lägger du det rent, alltså själva i, i, i stilen med hur verklighetstroget det ser ut och så? Alltså, egentligen utgår ju mycket från väldigt gamla och klassiska spel. Typ Silent Hill 8, till exempel jag har jag spelat väldigt mycket på sistone bara för en sån referens och så. Så det är ju liksom pixel art, kan man säga. Liksom pixliga texturer och så. Helt mm. där, ofiltrerade liksom och ja, krispiga pixlar överallt liksom. Men jag utnyttjar ändå lite fler moderna system än vad man liksom kunde på den tiden nu, så jag har ju fortfarande ganska avancerade visuella effekter med så här, säg till exempel dynamiska eldsflammor som rör sig med vinden och är animerade och kanske eh, ja, mycket så avancerade funktioner som är liksom, som inte har som inte funnits i så många år kanske, typ bump offsets till exempel som gör att det ser ut som det blir djup i ett material fast det är egentligen bara kanske en planyta till exempel och ja, fullt med såna här saker, post processing och eh, anamorphic lens flares tror jag det kallas. Mm -hmm. Det är som vanligast är lens flares fast istället för att det bara är en, ja, en bild på en ljusskimmer som dyker upp som i de flesta spel så är det liksom mer sådana här filmiska ljus eh, lens flares som liksom rör sig horisontellt och ser väldigt, väldigt coolt ut. Mm. Så ja, jag satsar rätt mycket på en väldigt filmisk look på spelet. Jag tagar mer referenser från filmer och sånt än spel till mycket av stilen faktiskt. Ja, just det. Och det blir, någon slags, det blir en ny fräsch kombination då egentligen, den här gamla säljer till looken men, men utnyttjar de här nya teknikerna då? Ja, precis. Det kan man säga. Så Det är liksom retrostil men det ser ändå snyggt ut kan man säga. Mm. Så jag har faktiskt satsat rätt mycket på själva grund -core gameplayet som man säger. Eftersom man har gjort det så har jag lägga in ett system som jag har planerat ganska länge så att man kan kicka fiender på olika sätt. Man kan trycka på en knapp för att sparka, liksom. oavsett vad man håller i för något så kan man alltid liksom, sparka någon. Ja, okay, ja. Och det gör ju mycket, mycket mer intressant eh, combat. För eh, en stor del av spelet är ju liksom närstridsfight. Liksom. Det, det är inte så många pistoler och sånt utan det är liksom mer att man plockar upp någon stekpanna från en hylla där du slåss med lite <laughs> och sådär. Så för att göra fightingdelen lite mer intressant än att man bara slår och ja, aktar sig, då tänkte jag att jag lägger in en spark också som fungerar både som en defensiv funktion, alltså att man kan sparka till någon som är på väg att anfalla så mm. får man lite andrum och så. Men de flesta, eller typ alla, First person-spel jag har testat som innehåller ett, en sparkfunktion har ju bara en knapp man sparkar, liksom. inget mer än så. Men jag känner att det vill ha lite mer djup i det så att det blir lite mer skill-based om man säger så. Mm. Så jag lägger in ett system att man kan, det finns fyra olika sparkar man kan göra. Okay. Och det är fortfarande samma knapp. Det är bara en sparkknapp. Liksom. Men beroende på hur man håller ner rörelseknapparna, alltså vilket håll man typ går åt samtidigt som man sparkar, så utför man olika sorters sparkrörelser. Då. Så du kan till exempel sparka åt sidan om du vill få in dem i något åt sidan. Och du kan sparka från backen som en fotboll liksom. om du vill sparka upp något objekt typ i ansiktet på en film, eller så. Du kan göra det. <laughs> så. Ja, spännande. Ser, det, ser sparkarna liksom verkliga ut eller ser de löjliga ut? Då, eller hur, Var, var landar det? Liksom? De ser faktiskt väldigt bra ut. Jag har... Jag har ju tränat lite sån här ninjutsu som själv så jag har lite koll på hur man hur man sparkar och så. Och, eh, sen så har jag bara testat mig fram liksom. För mm. ska man animera någonting som passar i first person då är det oftast inte alls som det ser ut i verkligheten. <laughs> så eh, i det här spelet till exempel så ja skulle, skulle man sätta en kamera där huvudet sitter på en karaktär i verkligheten skulle det se jättekonstigt ut. Så här liksom sitter typ benen nästan fast i ansiktet. Typ, så. <laughs> så man vill ju liksom se foten på, på bild när man sparkar. Liksom. Uh -huh. Så därför så måste den ju vara mycket närmre. Ja, det. Men det kän blir känslan så här... blir rätt ändå? Liksom. Ja, precis. Det känns som man sparkar. Liksom. Det är rätt känsla. Och det är känslan som är viktigast faktiskt. Uh, Okej, okay, men vad har du, uh, vad, vad du här näst nu då? På gång? Ja, jag uh, ska nog fortsätta finslipa själva den här combat-delen, liksom fighting-saker, göra så att alla fiender passar bra ihop och så. Sen har jag några nya fiender på gång som jag har tänkt modellera och programmera. Bland annat någon sån här stor biffig typ som sitter fast i en sån här stock, tror jag det heter, en någon sån där man satte fast folk i förr som straff på medeltiden och sitter fast med huvudet och armarna så får de typ kasta äpplen på dem och sånt. Ja, just det, just det, ja. ja, precis. Ett stort monster som liksom sitter fast i en sån där och ja, inte kan använda armarna utan springer fram och stångas. Liksom. Just det. Så det är nästa idé. Jag brukar ju fråga också om du liksom känner om det är några utmaningar eller så där som du har känt sen vi pratade sist? Jag skulle säga att den största utmaningen jag känner, har känt sen sist och fortfarande känner är ju fortfarande den här nivå genereringsprocessen som jag började med förra gången. Mm. Och... ...ja, Jag har tänkt mycket på hur slumpgenereringen så fungerar. Så jag har planerat mycket på det, även om jag inte har programmerat något den senaste veckan. men... ...ja, Det har jag ju planerat mycket på. Det kommer ju bli den största utmaningen med spelet. För, för det finns en del problem med, i det statet som den är just nu då? Ja, det skulle man kunna säga. För... När man gör slumpade banor så här, då tänker jag att det bästa bäst att göra i flera lager. Istället för att man bara typ har en sak som slumpas, att det sätter ihop olika förgjorda rum till exempel. Då känner jag att det blir mycket intressantare om man slumpar det liksom i flera lager. Så att först slumpar jag en layout. Sen slumpar jag hur de enskilda rummen ser ut och sen kanske jag slumpar vilken, vilket tema varje del av varuhuset får. Så att några rum fylls med köksgrejer och några rum fylls med växter och sådana saker. Nej, men det verkar ju smart. Ja, jag tror både det gör att banorna känns enhetligare och att ja, det blir bättre slumpat helt enkelt. Men när du säger layout, vad menar du då exakt? Ja, man skulle kunna säga att om man skulle rita upp en karta av varuhuset i 2D med en vanliga streck. Liksom. där skulle man kunna säga är layouten. Liksom. Det är hur rummen är kopplade till varandra kan man säga. Att rummet, Från det rummet kan du ta dig till två andra rum och från de rummen kan du ta dig vidare sådär. Ja, just att, och, och då kan i första steget också kan själva rummen vara helt tomma? då? Ja, precis. Sen i nästa steg kanske man sätter ut lite, lite små väggar och så i rummen. Så att det liksom, som säger på IKEA, där de har så här visningsrum till exempel. Då kanske några sådana visningsrum genereras. Och sen i tredje steget kanske man genererar vad som finns i visningsrummen. Typ lite möbler och sånt där. Mm. Så det är min tanke just nu. Desto fler lager då på något, desto svårare att se att det upprepar sig. Och så. Mm, Fast har man för många för många lager som bara ligger på, då blir det till slut bara brus av allt. Liksom. Mm. Det är olika varje gång, men det känns lika för att det inte är något intressant som dyker upp. Så det, Man måste hitta en bra balans mellan att det är totalgenererat och styrt. Jag har ju utgått, än så länge, bara från saker som redan finns, bara att jag har ändrat lite så att de blir på mitt sätt. Mm. Och gör man så på allt så blir det ju unikt i, slutet, i slutändan. Absolut. Mm. Är, det, är det något annat som du känner du skulle vilja ta upp nu? Ja, det är lite nya koncept som jag har kommit på sen sist. Som Spännande. jag har barat, skissat lite på, men inte riktigt implementerat än. Men med det här spelet jag har jag tänkt att stilen ska vara, liksom, det ska inte vara många liksom menyer och interface och sånt där man ska behöva lära sig, utan det ska väldigt lätt att bara liksom ta tag i musen och tangentbordet och börja spela liksom. Så vem som helst som har spelat ett FPS-spel förut ska liksom kunna börja spela, även om de inte riktigt fattar vad de ska göra. Men jag vill ändå ha ett djup i spelet så att man ska kunna fortsätta spela. Och det blir ju en svår balansgång, men det sättet jag tänkt lösa det på är att försöka koppla ihop det mesta i spelet med saker som folk känner till sen innan. Så istället för att jag till exempel gör en är världens krångligaste interface med massa menyer och sånt om man ska till exempel krafta saker. Då har jag istället så att man kan hitta sån här instruktionsblad som du får till IKEA-möbler och sånt. <laughs> att du kan hitta såna instruktionsblad och de instruktionsbladen kan du liksom fysiskt ta med dig och så. Och kombinerar du instruktionsbladen med materialen, då får du det som instruktionen ska tillverka. då så, så sådana idéer försöker jag använda. Liksom, gö göra allt liksom, så ja, fysiskt som möjligt, skulle man kunna säga. Men hur rent praktiskt... Eh, eh, lägger, ska du lägga ut alla materialen på ett bord? eller alltså hur, hur gör du själva kombinationen av eh, de här elementen? Jag tänkte att eh, materialen ska vara... Liksom, eh, man hittar små saker liksom, i butiken som man bara kan plocka upp, typ plastflaskor och träbitar och sånt. Och, det är bara att plocka upp dem och så hamnar de i ett liksom oändligt inventarium som du har med dig. Aha. Som du ja, såklart förlorar när du dör, då, fast du har med dig dem så länge du lever. Snygg grej att använda. Jag menar, de, de, de har en väldigt karaktäristiskt utseende, de där manualerna. Och man har också ja, en liksom stark association till dem, men inte, <laughs> inte i ett äh, demondödande spel, än så länge. Nej, precis. <laughs> så tanken är ju, som jag sa förut, att de flesta systemen ska ha en logisk koppling till verkligheten. Just det. Som gör det enklare för, saker för folk att gripa, liksom. Ja, det är roligt. Var det den grejen eller var det någon annan? Det var nog allt sen sist egentligen. Ja, dagens datum är den 3 januari 2019. Sen sist har jag ja, jag har inte jobbat så mycket som jag trodde att det skulle göra. Det. det har blivit mycket annat runt jul nu, men det blir mycket att träffa av kompisar och hitta på grejer och så nu, men jag undrar mig rätt mycket ändå. Tyvärr är mycket av det jag har gjort ganska så här. Det är mycket så här back grejer, typ. Jag har jobbat mycket på nivågeneratorn sen sist, så nu är den i princip färdig. Har det varit någon skillnad i motivation tycker du då, när det har varit något som är så här, när, alltså när, när resultaten inte syns lika tydligt? Ja, för min del är det jättestor skillnad i motivation. Just nu känner jag liksom såhär, va, ah, det kanske inte är så roligt att göra det här spelet. Men ja, om någon vecka när jag hittar på lite nya grejer kommer det kännas roligt igen. Ja, ah, just det. Så Men, sånt äh... ändras jättemycket för min del. Men blir det något, du, du jobbar ändå på på samma sätt eller blir det alltså, att du tar mer pauser och kanske att andra saker lockar och så? Ja, det blir ju så. Man blir ju liksom inte så här jättedriven att man liksom sätter all ledig tid på att jobba på det, utan det blir ju lätt att man gör lite annat istället. Men då gäller det bara liksom att tvinga sig själv att fortsätta för att man vet ju att det blir nya roliga saker framöver. Ja, ja men det är bara intressant tycker jag det där med hur, alltså även inom ett projekt att det verkligen kan, det kan vara olika svårt med olika delar liksom. Och även att olika personer, ja, men, får motivation eller att det suger motivation beroende på vad det är för uppgift. Ja, precis. Jag är en person som tycker om när man får liksom visuell feedback, när man känner att man kan liksom se det som händer. Så jag tycker det är jättekul att jobba med liksom 3D-modeller och material och såna grejer. Då ser man liksom direkt att man får något snyggt. Då vet man att liksom, det här har jag gjort idag och det ser bra ut. Liksom. Mm. Det är väldigt motiverande för min del. Vad har varit det absolut tråkigaste du har gjort hittills i det här projektet? Ja, det här var en bra <laughs> fråga. Det tråkigaste var nog nästan det allra första jag gjorde, bara att porta över en massa gammal kod som jag hade skrivit tidigare för olika FPS-system och sånt, typ man kan glidtackla och klättra och sådana saker och bara liksom porta över allt det där. Det var ganska, det var ganska enformigt. Ha. Men om vi tar den här bangeneratorn, yes. vi snackade lite om den sist, men har det hänt någonting där Alltså utöver att du har implementerat det, har det hänt någonting med idén du haft kring det? Ja, man kan väl säga att jag implementerade den idén jag pratade om tidigare. Att jag har liksom ett antal lager av slumpmässighet. Ja, just det. Så nu kan man säga att det som jag pratade om förut i teorin, det fungerar i praktiken nu. Just det. Så nu kan jag liksom skapa generella modulrum där jag liksom kan sätta ut lite väggar och så. Och sen markera ut som zoner där det kommer spana in små liksom props, lite sådana diverse saker som får rummet att kännas ja, som ett rum i butik. Det kan ju vara kul så här om det är något problem du stöter på eller så som du har liksom dratt några lärdomar av. Alltså den största lärdomen jag känner att jag fått av den här generatorn är att det bara sättas ner och göra det. Att, <laughs> att, att liksom planera mycket och så här innan det det, det kan låta bra, det är oftast så man gör i praktiken, men i så här komplicerade system är det så svårt att veta hur resultatet kommer bli liksom bara av bara att liksom rita upp någon plan. Så, ja, det, var, det var det som tog en stor del av tiden, liksom planera hur jag tänkte göra. Sen tänkte jag, nej, nu jäklar programmera det här och ser vad som händer. Och det funkade jättebra direkt. Så Det var härligt. Men hur ser det ut framåt nu då? För nu drar skolan igång ganska snart, eller? Ja, precis. Det blir några tentor om ett par veckor här och sen så börjar det nya kurser. Så jag är väldigt nöjd att jag är klar med den här jobbiga delen nu, det här gener generatorna generatorn Liksom Bara innehåll och möbler och såna här saker. Sånt kan man ju lätt jobba på utan att behöva liksom investera för mycket liksom, eh, fokus och tankar på det, utan man kan liksom bara lyssna på något annat samtidigt. Och slappna av när man jobbar på det liksom. Men om du själv var tvungen att välja en, för du är ju både liksom artist, designer och programmerare. Ja, precis. Är det någon av dem som du, som du känner liksom du drar mer åt? Det är en väldigt svår fråga för det byter ju liksom hela tiden vad man känner för mest. Mm. Jag borde ju säga programmerare från det är jag utbildar mig till, men jag vet faktiskt inte. Jag, alltså, som sagt så tycker jag om liksom visuella. Man ser sina framsteg visuellt. Och därför, är ju som, därför passar ju artist väldigt bra för mig. Ja. Ah. Ja, jag skulle nog säga artist i så fall. Men samtidigt vill jag ha kontroll själva spelet. Så det är ju väldigt kul att vara designer. Och det är också kul att programmera med allt det matematiska. Alltså, ja, det, det varierar mycket. Ja, ah, just det. Men nu behöver du inte välja, utan du kan göra allting. Så att det, ja, precis. Det är inget, inget, inget problem som du har. Eh, idag är det den 4 februari 2019. Ja, Sen sist har det hänt eh, ganska mycket. Tyvärr är det ganska mycket av det också, sånt där eh, tråkigt. Ja det är roligt för mig, men tråkigt för er kan man säga. <laughs> det är liksom mycket, mycket, mycket visuellt har jag har jobbat på på sistone. Här, ja, props och ja, 3D-modeller och shaders och texturer och sånt där. För att få spelet att se lite mer polerat ut. Ja, jag har även eh, utvecklat själva grundidén till spelet kan man säga. Liksom, eh, min eh, speldesignsplan eller vad man ska kalla det. Mm -hmm. Jag har försökt koncentrera eh, spelets scope. Alltså, försökt ta en lite mindre utmaningar fast göra dem bättre skulle man kunna säga. Just det, ja men det låter ju smart. Jo, det känns som det passar för ett sånt här så pass kort projekt och för en projekt som bara en person jobbar på. Vad har du valt att fokusera på då? Jo, alltså tanken i början var ju att göra ett väldigt liksom, stort spel, Det slumpa fram oändliga världar och sånt här. Och, alltså jag kommer fortfarande ha kvar det här konceptet men tanken är att själva, liksom, vad ska man säga, main kampanjen main questen Det ska vara någonting som, alltså är du duktig kanske du kan spela igenom det på en, två timmar liksom. menas ja, det, det kommer inte vara så här enkelt och förlåtande utan är man dålig så kommer man få köra fler gånger. Det, det är liksom lite sån här mekanik- så att många typ rpg-spel och så fungerar att liksom man kan grinda till sig saker eller så har man skills. Så tanken är att det ska vara ett ganska kort och enkelt spel men det ska ändå vara liksom stort. Det ska finnas stora och öppna möjligheter om man säger så och ganska högt omspelsvärde med hjälp av alla de här slumpade banorna i systemen och så. Så att man liksom kan, även om det går fort att vinna huvuduppdragen och så, så ska det finnas mer att göra utanför det. Nu kommer jag egentligen till punkten om det här mer koncentrerade skåpet. Men ja, ja. ja, tanken är den att istället för att jag har en massa utfyllna liksom att ah, du ska köra samma nivå tio gånger för att låsa upp nästa bana eller sånt där. Då försöker jag helt enkelt ge spelaren mycket unikt intressant material liksom under, under spelets gång. Alltså, man ska inte behöva återupprepa nåt utan först kanske man slåss mot en cool boss. Sen måste du göra en sån sorts uppdrag när du ska hitta upp en artefakt och nästa uppdrag kanske måste ladda upp en sak så att du måste överleva visst länge. Och liksom Spelet ändrar stil, eller det är inte stil men det är olika sorters liksom uppdrag och mål hela tiden som gör att det är liksom fräscht och intressant från att du börjar spela tills att du slutar. Hur, hur kom du till den här insikten då? Jo, helt enkelt, det var väl mest eh, nu när jag jobbat på det här spela och pluggat och allt, då inser jag att jag spelar knappt själv några spel som är typ längre än några timmar nu för tiden. Alltså jag själv föredrar liksom korta koncentrerade spel som inte är fulla med utfyllnad och liksom sånt som finns bara för att ta tid liksom, för att ge mer eh, ja, tid för pengarna om man säger så, utan jag vill helt enkelt ha en bra upplevelse liksom. Den behöver inte vara lång, men den ska vara bra och minnesvärd. Mm. Och tycker man att det är roligt kan man ju spela om det sen då, eftersom det är högt omspelsvärde med alla slumpade system. Ja, just det. Men det, ja, nej, det, det där gillar ju jag också. Men scopet för dig blir inte mindre egentligen, va? Alltså, det blir inte mindre för dig att göra liksom? Nej, det blir inte jättemycket mindre för mig. Fast det blir enklare att jobba med när jag har en mer, en mer tydlig plan. Men mm. Förutom att jag gjort en lite mer tydligt scope så har jag även typ, vad ska man säga, skissat och konceptat i princip hela spelet nu. Så det är inte bara liksom ett varuhus utan jag har liksom planerat hur spelet ska fungera från början till slut i princip. Okej. Okay. Och med en tydlig plan på det sättet känns det ju trevligare att arbeta på. Då vet jag liksom vart jag ligger och vart jag bör vara. Och hur, hur gjorde du den då? Liksom Skissat ner på några papper bara eller vad? Ja, det är, det är lite blandat. <laughs> jag har skrivit lite anteckningsblock och ritat upp lite idéer och sånt där och snackat med kompisar som också är lite involverade. Jag Helt enkelt kommit upp med en plan som, ja, man kan säga att den är nerskriven på ett anteckningsblock. <laughs> ja, just det. Jag är inte så mycket för sådana detaljerade game design dokument och sånt och. Ja, jag känner arbetar man mest och så då kvittar det nästan i vilken form man skriver ner det. Ja, ja, absolut, men eh, det är ju ett stort steg att ens ha det, liksom. I och med att ändå, det är ju en organisk process när du jobbar med det, alltså. Planen kommer ju antagligen att ändras. Ja, en del under vägen också, liksom. Men, eh, men du vill, eller din idé är att släppa allting, eh, alla delarna som ett spel. Ja, precis. Jag, jag är fortfarande inte riktigt bestämt mig om jag vill släppa, släppa någon sorts early access, typ att man kan få tillgång till betan, alltså typ första kapitlet säger vi. Mm. Och så släpper jag det andra och tredje kapitlet som en uppdatering kanske till exempel. Det är någonting värt att tänka på. Släpper man det för tidigt får ju folk ett dåligt första intryck, men släpper man det för sent kanske man inte har så mycket tid på sig att liksom marketa och så. så. Ja, det kan jag tror nog att eh... Det behöver ju egentligen inte släppa det för det, men uh, att uh, ganska snart, eller så fort man kan få lite känsla för spelet, att du uh, kan dra och vända, använda test. Uh, ja, precis. För att uh, det kan ju säkert kanske ja, men, putta resten av utvecklingen lite grann i någon viss riktning. Liksom. Ja, och det, det är ändå den bästa idén. För uh... Alltså användarinput är ju extremt viktigt om man jobbar på ett spel. Alltså, det jag tycker är roligt kanske ingen annan tycker det är roligt. Mm. Alltså, det är ju väldigt bra att det får din prägel, liksom. men det kan ju vara bara så här, vissa... Om du har haft sex idéer så kanske det är fyra av dem som funkar, men två blev inte bra. Liksom. Ja, exakt. Och då kan det ju vara värdefullt att veta. Liksom. Ja, och också, också det här med att eh, någonting inte förmedlas så som du tänker dig att det skulle förmedlas. Liksom. Ja, och på tal om det så har jag faktiskt tankar om att det ska vara ett skräckspel och det är fortfarande tanken, men jag tagit lite av ett steg tillbaka från just skräck. För eh, skräcken är en jätterolig genre, det är min favoritgenre att jobba med. Och Men eh, Ofta blir fokuset för mycket bara på att det ska vara läskigt, liksom det ska skrämma en. Medan det kan finnas så mycket mer inom den genren. Alltså kollar man bara på till exempel säg eh, Resident Evil-spelen, där är det en blandning av saker. Vissa spel är liksom <laughs> väldigt liksom läskiga på det sättet, men alltså, vissa, vissa är mer actionspel. Liksom, alla har sin charm och alla har ändå skräcktemat kan man ju säga. Och med det här spelet och alla dynamiska system som jag försöker inkorporera, liksom att, ja, att jag har slumpat nivåer, att det är mycket som är simulerat och mycket av de här eh, roguelite idéerna alltså att ha massa, massa system som passar ihop, det gör ju att det blir en mer liksom, dynamisk och adaptiv upplevelse. Alltså, när jag spelar spelet kanske det blir helt annorlunda för någon annan som spelar det. Om någon tycker att det är läskigt kanske de spelar lite mer fegt medan någon som bara vill ha action kanske springer runt som en garning och slåss. Spelet kan fortfarande vara bra för båda. Liksom. Ja, just det. Jag tycker det är lite intressant ändå att du, du pratade om att, äh, att du hade skopat ner det. Men, ja. men, det är ju ganska, men nu låter det verkligen som att det är väldigt mycket. Alltså... Jo, jo det, det, det blir lite... <laughs> det låter fel. <laughs> men tanken är helt enkelt att jag gör inte så mycket mat liksom rent material utan jag gör en main story och en massa system som passar ihop och sen får, får liksom spelaren göra vad de vill med det. Ja, just det. Ja, men jag förstår. Lite som en plattform på något sätt för spelarna att uttrycka sig. Just det. Ja, men det, då, då, då är jag med dig. Det är inga förändringar du, du tänker att det kommer vara klart senare i vår? Ja, förhoppningsvis kommer det vara liksom det kommer att vara fungerande senare i våra i fall, det kanske inte är helt färdigpolerat. Jag skulle gissa på sommaren, att det får vara liksom färdigt. Ja, just det. Men det är på god väg. Det här var slutet på del 1 och fortsättning följer i del 2 av Devlog special med Filip Johansson och utvecklingen av spelet Hellpunk Horror.